Tja, grabbar. Tjena. Några timmar kvar till matchen. Ja, sitter och laddar för fullt här och det ska bli kul att spela ikväll. Te och kaffe. Här sitter Per Åslund. Ja, jag är lite populär just nu. Mycket telefonsamtal. Ja, det var. Fans som jagar det. Ja, ah, inte direkt. Känslan för ikväll? Otroligt kul. Det kommer bli en ny spännande match då och bra spel. Så att, det kan bli kul. Ja. Lovar en lika bra match som senast? Absolut. Vi ska göra allt vi kan och lite till. Dribbla så klubban går sönder. Ja, det är ett fint uttryck. Så, hoppas det blir så någon gång. Ja, det låter bra det. Vi är alltså på CH Gävle. Ser ut så här. Scandic dukar av efter oss just nu. En bra lunch, eller hur? Ja, kanonmat. Toppenkäk. Alla förutsättningar i kanonan, så att... Mm. Intressant. Hur många sätter du ikväll? En. Låter bra, vi nöjer oss med det. Ja, perfekt. Tack, Dick.